Vem har tagit min kexchoklad? Jag är en godis. Hej! What's up? Vad så roligt, jag har ingen aning om hur fan jag ser ut så. Nej men vadå? Nu måste vi ju... Okej, hej bloggen! Hej bloggen! Hej! Kan du berätta vad vi har suttit upp här i Hojan de här senaste 4 dagarna? Pax inte berätta. 21 byxdressar. Och 8 par chinos. 4 par jeans som vart jeansshorts. Efter lite incidenter. Så och sen typ, vad sa vi? 8 blusar. 3 jackor, 3 kavajer. Jag har shoppat min budget 8, så jag går på dagsranson. Ja. Du